Här är piloten. Han är datastyrd. Nu lägger han ut en kurs här till Uranus. Här har vi lite så här skyddsutrustning. Här ser man då tanken med skumma vätskor och grejer. Nu kommer vi då till en korsning här där vi ska ta en skarp 90 höger. Det brukar gå bra, men ibland välter vi. Ska vi se här då hur det går idag. Ja, det var... Nej! Jag skojar. Så. Nej, det är ju som det. Ja, vi får se lite sen då när vi slår på all utrustning vi har med oss. Det här blir spännande. Ja, då var det spolat då. Ska det väl funka ett tag till? För helvete. Lysande. Ja, nu åker vi. Hoppa in. Ja, men då fick ni vara med på en spolning och se hur det går till. Ha det bra. Peace it, peace. Ja, vi är klara nu, vi kommer in.